Mikael är här. Det handlar om en viktig och allvarlig sjukdom, nämligen demenssjukdomar. Mikael, ja, var börjar vi någonstans? Egentligen? Ja, vi börjar. Det finns ju ett antal. Vi har ju pratat lite om hur, hur vanligt det här är. Det här är ju ett stort problem som drabbar då eh, ja, kanske 150 160 000 patienter och väldigt många fler anhöriga. Det här är en, är en stor grej. Man vet inte hur man ska hantera den. Eh, och det finns mycket... ju Känslomässigt i detta också att se personer som har kunnat någonting, inte kunna Det längre. Mm. Det här är alltså en del av, det är alltså inte naturligt åldrande. Det finns att Vi glömmer lite när vi blir äldre, och sånt där, det är naturligt. men det här är inte det. utan Hjärnan förstörs faktiskt. Så det här är så många som drabbas direkt och sen enormt det, många indirekt? Eh, ja, ja, precis. det är, mm. de som har det nu. Det är ungefär kanske 20 000 nyinsjuknande varje år. Mm. Jag tänkte man skulle förklara det. Det finns lite olika former. Man pratar om Alzheimer som, som en egen sjukdom, och det är det ju. Men det är en demenssjukdom, och det är den vanligaste formen, som står för ungefär 60-70 procent. Alltså, vad är då demens? Det brukar, man brukar definiera det. Det finns en mängd besvärliga och komplicerade... Men det är när man har en minnesstörning plus påverkan på någonting annat. Mm. Till exempel talet eller praktiska möjligheter, eller förmågan till abstrakt tänkande eller orientering. Jag vet inte var jag är någonstans. Men alzheimer är den största gruppen. Sen har vi några andra som ni också nog säkert känner igen och förstår. Vaskulär demens, det påverkar kärlen, det är det som är vaskulär. Om man får en stroke, till exempel, då dör ju celler. Man, många pratar om att man blir försvagad kanske ena sidan, har svårt med talet men man kan också få andra nervskador förstås. Och få, har man då flera stråk och, och så vidare, då få, kan man, utvecklar man... Det är ju inte alls ovanligt, det är upp 20 procent av det här, som utvecklar en demens av det. Sen finns det då lite andra former. lite mer som är ändå finns, Frontotemporal det betyder bara att det sitter här och i tinningarna. Typiskt med, det med att man får en förändrad personlighet. Mycket av det vi, det vi är, det de, det, vårt sociala beteende, omdömen, hur vi tänker och beter oss sitter i, i frontallober. Mm. Och sen har vi lite andra varianter också med leverkroppsdemens Det är alltså inlagring av proteiner som stör funktionen. Det här är kanske inte så viktigt för vanliga, utan det här är mer för vårdens skull. Men det finns, och sen ibland finns det till och med blandformer. Men här har vi, liksom, så här ser det ut på det stora hela. Om vi går in på då hur det uttrycker sig, den här sjukdomen. Vad kan du säga om det? Ja, alltså det, man, det är en minnesstörning, framförallt allt alzheimer. Det beror på område område då. Ett område som vilket heter Hippocampus framför allt, som framförallt, påverkar cellerna, fungerar sämre. Och Man tror det är en inlagring av ett ämne som heter amyloid. eller beta-amyloid. Och Det sitter inte i cellerna, men det försämrar cellernas och neuronens funktioner. att Cellerna pratar sämre med varandra. Men Vet man varför? Mikael? Nej. det gör man inte. Man inte. Ålder är en viktig faktor. Man vet att ärftlighet är en viktig faktor. men det här tar tid. och Det, har ju det som är då typiskt för demensen är den smygande debuten. Det är ju därför det är så väldigt svårt att härleda det. här. här, Gör det här. vi läser tidningarna varje dag. Om du beter det här, om du sover bättre så kan du hindra demensen. Ja, men den tar 20-30 år kanske att utvecklas. Mm. Det är svårt att veta vad som är vad. Jag läste senast igår att nu var det nu var det bot. Och nu var det, sådär. Och tyvärr det forskas väldigt mycket, och det är ju fantastiskt bra. Men... Det är ännu inte någonting Vi kan inte bota. Vi kan lindra lite symptom i början. Mm. Eh, men här har vi då det typiska, då, alltså, är att man, har, man glömmer bort saker helt och hållet. Men Det finns ju ett enkla, enkla test man kan göra, eh, som på alla... Eh, va, va, var är du någonstans? Vet du mm. vilket årtal det är? Liksom, och såna här saker. Man kan komma väldigt långt genom att göra ett test. Det kan man göra på några, 30 sekunder så vet man eh, att ja, det här måste utredas vidare. Mm. Försämrat... Det är inte ovanligt Michael, att man får minnesstörningar och försämrat omdöme. Ändå. Ja. Eller hur? Ja, det är det... svårt att veta det det. när du är sjuk och när du inte är det. Det är ganska typiskt, och det är därför man har de här testen. Jag vet, min egen far är dement, eller vad dement ska jag säga. han avled i, i, i juni. här. Men han hade, alltså Jag vet hur det debuterade. Mm. Och då var han, han kört båt hela sitt liv och kört på samma sten. Jag bara gapade. Du har ju, inte, du har ju passerat den här stenen i 50 år. Han förnekade det. Mm. Eh, och sen så pratade vi lite. Om det där. Det var konstigt. Han blev väldigt irriterad. Mm. Och sen så skulle vi, lördagmiddag skulle han öppna en vinbox. fanns inte en möjlighet. Mm. Han var titta på den. Ja, ska du öppna den? Han förstod inte. Han gick och hämtade kniv och gaffel. Mm. Så att då, då förstod jag att det här står inte rätt till. Mm. Då kunde jag ju inte veta vilken form och så vidare. Men den här typen av att plötsligt stå inför ett praktiskt problem, få en nyckel i handen, jag vet inte vad det är. Mm. Mm. Men är men det, är var det var just det här motoriska då, eller muskelmynt, vad sitter det där i egentligen? Alltså det är uppfattningen. Du, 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 signalerna går fram, du har något i handen, men du kan inte tolka dem. Ja. Vad är det som händer? Ja, mm. Också svårt med abstrakt tänkande. Om man ber någon till exempel här, äh, räkna från 80 baklänges så dra av sju, mm. det finns inte en möjlighet. Fast en dålig sömlös natt skulle kunna. <här> ja. <här> <här> så att klura nu. Men det hittar man väldigt snabbt. Men kan man kan säga att sammantaget, man gör flera olika bedömningar, så en sammantagen bild så kan det tyda på demens som man har uppfyller de här kriterierna. Ja precis. Mm. Och sen så finns det ju andra former också av alkoholdemens som man, man, man har har sig till hjärnskador. Och, men det är lite annorlunda saker. Mm. Och det där var det som vi eh, har pratat om då. Mm. Och Det som då är det är lite dystra fortfarande är att det finns ingen bot, men det finns viss lindring. Så I början av en, en, en demenssjukdom då, så kan man med vissa mediciner göra så att symptomen blir mindre. Men det är, ett förlopp, det är ett progressivt förlopp. varierar lite, på. men man kan väl sammanfatta som att det blir bara sämre. Vilket är här då för oss in på, som vi nämnde lite, den oerhört känsliga frågan Vill jag verkligen veta? Mm. Frågar du en doktor, en forskare, så säger man Självklart vill vi veta. Vi vill vi veta så tidigt som möjligt. Frågar du en människa på gatan Du, om tre år så kommer du inte kunna knyta skorna. Jag är inte säker på att alla alltid vill veta det. där. Då måste man ju vara enormt säker. på diagnosen. Mm. Så här krävs det mycket forskning, Det forskning, görs mycket forskning, men det är väldigt väldigt viktigt att man kommer vidare. Eh, med Det här. Eh, det finns ju då laboratorietester, men det finns inget... Eh, eh, man kan mäta nivåer av det här proteinet som lagras in i hjärnan, som stör. Då funktionerna. Och det finns andra proteiner också som stiger, så man kan få en indikator. på det här. Men om man ska säga till någon att du har en pågående demens och det här håller på att utveckla sig och det utveckla blir bara sämre, då måste man ju vara oerhört säker. Så att Det här är lite stöd i diagnostiken, men räcker inte. utan då får man gå via tester. och sånt där. Mm -hmm. Mycket mycket intressant, Mikael. Ja. Ja, det är ju det det. Alltså. försöka förebygga. helt enkelt. Ja, Träna det... hjärnan. Och, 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 en aspekt som inte tog upp var i anhörigperspektivet. Det vill vi att vi ställer frågor till. Eh, Mikael. tv 4 är adressen. som vanligt. Mikael kommer hit och besvarar dem lite senare.